Årets 10-milakavle, den 18:e i ordningen, pendlade kring E4 norr och nordost om Nyköping. Igår afton, minuterna före klockan 6, såg det ut så här utanför det lilla samhället Sjösa. 176 startmän i världens största orienteringstävling, beredda att få sina uppgifter för första sträckan. Ni ser kuverten på det långa repet. Det innehåller kontrollangivelserna för en språngmarsch på nära 12 kilometer. Det var samma täta stämning och spänning som tidigare under åren. Det här är verkligen en tävling med många fina kvaliteter. Låt en orienteringsvän få säga det. Starten är ett riv och ett slit utan like, och det ska väl sägas direkt att så mycket orienteringstävling är inte 10 mila under sin första sträcka, men blir det senare i desto högre grad. Det är ett nervkrig där konkurrenterna bevakar varann, och det slutar alltid med att de flesta kommer i en långan rad till första växeln. Men innan vi når så långt i handlingen ska vi omvittna att 10 mila i år slog publik och bilrekord. Vid första växeln nordost om Björksund började man vänta redan kort efter sjuslaget. Det fanns också anledning till det eftersom tempot hos startmännen var imponerande, och här smyger sig nu en ensam varg 100 meter och drygt det före kopplet fram till sista skärmen före växlingen. Det var överraskningsmannen Rolf Pettersson från OK Tor i Torshälla. Men som sagt började det braka i snåren som under en elefanthord. Nästan hela kopplet kom trätt på ett snöre, och den lilla kalabaliken vid stämpeldynorna kan ni själva följa. Rolf Petterssons segertakt på första sträckan motsvarade en kilometertid under 7 minuter, och det är förstklassigt. Tydde på en fin bana och på icke allt för surt underlag i markerna. Efter Torshälla, ja, där var jeepen från Lilla Edet, AUS från Uppsala, kärnen från Helleforsnäs, det finländska laget Hämeenlinnan Suunnistajat, Åby IF, Klippan från Skåne, Arboga ettan som hade många fina namn, och Södertälje IF med flera. På ett par minuter växlade inte mindre än ett 50-tal löpare. Där var det väntan och förväntan i en väldans blandning, glada miner och tråkiga miner. För storfavoriten Hedemora gick solen i moln redan på inledningsetappen, och som 167:e lag, 26 minuter och 20 sekunder efter täten, växlar här Olle Johansson till junioren Kalle Persson. Det började då mörkna betydligt, och i fjärran hade konkurrenterna försvunnit. När vi kopplade på kampen igen efter nattens strider hade mycket hänt. I täten hade lagen växlat positioner ideligen, och någon säker kurs hade tävlingen ännu inte fått. Medan väntande löpare vid 8:e växeln kurade ihop sig i sina sovsäckar och så sakteliga började tänka på morgontoaletten för att fördriva tiden, det är alltid en mycket oviss väntan för en budkavlelöpare, gjorde vi en liten visit vid sista kontrollen strax före 7:e växeln. Där mötte vi snart Bengt Norén i Enebyberg, som ledde tävlingen här efter att ha växlat som trea vid 6:e växlingen, där Väsby ledde före finländska Sibbovargarna. Väsby hade emellertid kommit bort på den här sträckan, men finländarna hängde fortfarande fint med. Här är nu Lars Backström på väg in mot kontrollen, inte så långt efter Enebybergaren. Men nu direkt till 8:e växeln, och här börjar det snart att brinna av fin kamp i backarna. Här öser 6:an Lasse Larsson i Enebyberg och nummer 14 Olle Andersson i Södertäljekamraterna på för fulla skaft mot slutskärmen, och det är ingen som vill ge sig i spurten. Avlösning direkt, och så två nya löpare på 9:e sträckan, den näst sista. 6:an är Stellan Fernström och 14 Tommy Nilsson. I en enda bild har ni nu strax 10-milakampens tre definitiva tätlag, för ut ur skogen fram mot växlingen kommer Rotebro och Lars-Erik Holt. Det är bara ett 40-tal sekunder som skiljer honom från hans flyende konkurrenter. Nu börjar slutfajten blomma upp på allvar.
Men innan vi lämnar åttonde växeln är en honör till en av tävlingens äldsta kämpar, gamle Upplandsmästaren, 47-årige Kalle Björklund från Rånäs, som växlar som fin femma. Nionde sträckan har nu nått fram till sista kontrollen, 300 meter från växlingen. Nu håller tättrion inte längre ihop så intensivt som tidigare. Först uppenbarar sig Södertäljekamraterna. Tommy Nilsson har gjort ett alldeles utmärkt lopp och vinner för övrigt sträcksegern. Han har dragit ifrån Enebybergaren med 2 minuter. Sträckan var 11,8 kilometer lång och försedd med sådana kontroller som krävde påpasslighet. Omkring 6,5 minuter efter tätlaget Södertälje passerar Rotebros Bertil Lindberg. Det var för övrigt 3 bröder Lindberg med i Rotebros lag. Det var fullt av folk vid alla växelstationer, även under natten. Och här vid nionde växlingen så är det dags nu för Mörten Jan Eliasson från Rotebro. En pojke som under de senare åren mycket fint har kört i Rotebros färger efter uppmärksammade insatser som junior för några år sedan. Han har nu ett utgångsläge på sista sträckan som är närmast perfekt för en budkavlelöpare. 6,5 minut före är Södertälje, 4,5 minut före är Enebyberg. Och det är bara att sätta gasen i botten för Mörten, som redan till sjunde kontrollen har tagit hand om kommandot. Han gjorde en liten miss på första, som han själv ska berätta så småningom. Men nu är han först, och det på ett ganska övertygande sätt. Ett par minuter efteråt till sjunde kommer nummer 14, Hollander, Södertäljekamraterna. Det som synes unga pojkar på slutsträckan. Och här har vi Ingemar Hedén från Enebyberg som är en kanon som kommer i orientering, verkligen. Ja, grupperingen är faktiskt redan given. Nu är det bara sista stämplingen att göra för Mörten som har en snitslad bana ner till målet och 10-milasegen. Det dröjer åtskilliga minuter innan Hollander kommer och får en klapp och så ut för backen, och så är det dags att möta Mörten vid målet. Det var en enorm glädje hos Rotebropojkarna när Janne Mörten Eliasson gick i mål, och det förstår man eftersom det var klubbens första 10-milaseger. Och det var ju du, Janne, som satte liksom kronan på verket. Du startade 6,5 minut efter täten din sträcka, den sista. Du vet inte när du var i fatt? Nej, men jag tror att jag var i fatt om vi sjätte. För då, när jag sprang därifrån så såg jag Södertälje komma bak efter. Det är första gången. Ja, jag såg Hedén antagligen strax efter tredje också. Det var en blåklädd kille. Så. Hade du plåtat själv något? Första. Till 2-3 minuter. Så då var det lite nervöst. Sista sträckan verkade ganska öppen annars. Inte så förfärligt mycket skog. Ja, jag sprang i skog det mesta. Men man gick rätt över gärna på ett par ställen. Korsade, det gjorde man ju. Men det går nästan snabbast rätt igenom. Så ingen del kör ut på gärna. Så efter din bom på första kontrollen så blev det nästan praktiskt taget felfritt? Ja, till och med fram till nionde kontrollen. Då gjorde jag en par minuter där också. Det var ju många kontroller. Då låg jag först. Ja. 11 stycken? Ja, 11 stycken. Men det är väl rätt normalt på så pass lång bana. Det är 25 000 delar också. Ja. Tyckte du att det var trevligt att gå på den här kartan? Ja, det tycker jag. Det är 25 000 tycker jag är idealet. Det är nästan som ett vykort. Ja, man behöver inte ha någon kompass knappast. Nej. Var för huvudriktningen. Men det är klart att det kartan vi hade på Hellas var nog lite exaktare. 25 000. Med mer detaljer. Du har varit framme tidigare både nationellt och i Stockholmsdistriktet ganska mycket.
Men det här är den största framgång, va? Ja, det får jag nog säga. Det är i alla fall 10 man som har sprungit. Så det, det smäller väl lite högre. Vi var ju distriktmästare förra året. Vi 3 man bara, men det här är ju högre alltså. Vad jobbar du med? Jag jobbar på ASEA. Inomhusjobb? Ja, just. Stillasittande. Hur ofta rör du på det då? Ja, i vår har det blivit dåligt. Det har blivit tävlingar 2 gånger i veckan bara. För jag har haft ont i knä. Men det sitter väl kondition kvar sen skidåkningen. Så i vår klarar sig väl. Är du bra på skidor också? Nej, det är jag inte. Nej, det är bara ett husbehov. Lite skidorientering. Ja.